Jag och Edvin, vi ska nörda ner oss i mörtstugor och det finns flera olika modeller. Och den första här, det är en sån här paraplymjärde som man kan köpa. Det andra är egentligen ingen mörtstuga, men man kan testa det. Och det är en sån här kräftbur. Och det tredje modellen som vi har med oss, det är en sån här handgjord bur i hönsnät. Och det här är den absolut bästa mörtstugan som jag någonsin har testat. Vi kommer inte bara visa er vilken av de här mörtfällorna som fångar flest mörtar. Vi kommer även visa er vart man ska placera de här mörtstugorna för att få så mycket mört som möjligt. Och hur man gör hålen för att få ner de här genom isen. Sen måste man ju också beta mörtstugorna med någon typ av bete. Så vi kommer visa er våran hemliga mörtblandning. Den här sjön som är bakom oss nu, och den sjön är faktiskt den sjön som jag växte upp vid. Och jag gjorde en video här för ungefär 13 år sedan när jag la i mörtstugor. Så jag har en lång erfarenhet av att lägga i mörtstugor, Edvin. Det är mörtpro vi har här. Jag har ju inte lika mycket erfarenhet, men jag har lagt i mina mörtstugor med. Men då har jag mest haft såna här paraplymjärdar man kan köpa färdiga. Men jag har liksom aldrig riktigt lyckats till 100% här. Vilket tror du mest på då? Ja, men jag tror ju ändå på kräftburen, tror jag. Alltså om man ska ha kräftskiva och fiska kräftor så tror jag på det. Till mört, ja. Jag har hört folk som har fått ganska mycket mört i kräftburar. Men om det verkligen funkar, det har jag aldrig testat. Tror du det är något, Tobbe? Nej. Jo, det kommer vara mycket. Åh jävlar! Ja, det är! Vad fan? Vad är det? Aj! Han bet mig. Av erfarenhet så kan jag säga att den här mörtstugan, jag är typ 99,9% säker på att den kommer leverera mest mört. Och en sån här mörtstuga, den har vad jag tycker är bäst 3 ingångar. Så här kan mörten simma in. Här kan mörten simma in. Och sen så är det en till ingång där, så mörten kan simma in där. Och sen så lägger man då mat här inuti, så då känner mörten att det doftar gott. Simmar och sen så letar den runt här och sen så hittar den hålet. Simmar in och sen så är den där inne när man ska dra upp den. Och den här som är så bra, det är att den har 2 stycken våningar. Så den har en bortre våningen och sen när mörten tröttnar på att vara där, då simmar den upp till den övre våningen här. Och här brukar mörten samlas som packade sillar när de fått vara i mörtstugan ett tag. De letar sig uppåt. Och sen har man också, för att ta ut mörten, så finns det en lucka som man kan öppna så här och sen sticka ner handen och bara plocka ut dem. Och för att man ska hitta mörtstugan så har jag också satt på en sån här dunk här som är fast med en sån här vanlig björntråd och lina, så att den kan, så man kan sänka ner det på det djupet som man vill ha. Fortfarande så flyter den här dunken om isen skulle smälta, som man kan göra på våren. Det är lite olika prisklasser och för- och nackdelar med alla de här burarna här. Till exempel den här kräftburen då, den är ju billigast skulle jag säga. Och den funkar ju även till att fånga kräftor, så där får du ju 2 i 1. Men jag tror faktiskt att den kommer vara sämst på att fånga mört också. Sen har vi ju den här paraplymjärden här, och vad som är så bra med den ligger ju ungefär prisklass mellan de här 3 burarna i mitten då, typ 300 kronor. Men den här behöver du inte hacka upp ett stort hål i isen för att få ner, utan det räcker med att du borrar ett 200 mm vanligt ismeterhål, trycker ner den här och sen fäller du ut den under vattnet. Så här. Och då kan du också ha den som paraply om det skulle börja regna. Kanske inte jättetätt, men det funkar säkert. Sista mörtburen här, den kostar ungefär 750 kronor att köpa hos den lokala mörtburstillverkaren. Men den här, jag tror att ska du göra några mörtstugor och köpa materialet och göra dem själv, då tror jag den är helt klart billigast och kommer fånga mest mört. Vi får se. Vi ska åka ner till min källare nu och göra våra egna stugor. Men innan vi gör det ska vi läsa lite kommentarer och svara på era hälsningar och sånt. Och det är så att Fishing Nordics, han skriver och frågar om vi kommer börja med vår podd igen, Griskris med Tobbe och Edvin, eftersom jag saknat den. Och det kommer vi faktiskt göra alldeles snart. Så kolla in Spotify, länk i beskrivningen, så kommer vi snart släppa ett nytt avsnitt. Sandra, hon skriver att vi ska taktälta på bilen och lite så här skrattgubbar, och det jag tycker det också låter kul. Vi ska faktiskt göra det i år. Inte just nu, men det kommer komma under året när vi testar det här. Och Nissepisse, han skriver och frågar om inte vi kan fiska med träbeten som Edvin gjorde när han var liten i snickerbåa där hemma. Och det är faktiskt så att både jag och Edvin, vi gjorde beten när vi var lite mindre. Jag gjorde lite metallbeten i trä och metallslöjden. Så faktiskt har vi planerat att göra en sån film lite senare i år. Så håll utkik, Nissepisse, så kommer det snart att komma. Nu kör vi en liten hälsning här. Det är David Siling som vill att jag ska hälsa till hans kompis Elliot för att han är flintskallig. Så tjena Elliot, hej på dig. Skriv hälsningar här nere om ni vill att vi ska hälsa till er eller era kompisar i nästa video.
Som vanligt så ska vi såklart svara på era kommentarer och hälsningar. Men innan vi gör det måste vi ta tag i mörtstugebyggandet, så det kommer senare i videon. Som tur är så behöver du inte ha jättemycket olika material för att bygga en sån här mörtstuga. Det du behöver är först ett par handskar, för annars kan man skära sig. Sen behöver du ha en sån här avbitat ton. Du behöver ha ståltråd eller stålvajer som är 2 mm tjockt, ganska styvt. Du behöver ha stålvajer som är lite lättare. Den här är 0,48 mm. Du behöver ha galvat, sån här stålnät. Och det är viktigt att maskorna inte är för stora. Den här är 19 mm maskor, men jag kan tänka mig att allt mellan 15 till 20 mm är lagom. Och till sist så behöver du ha sånt där hönsnät för att göra fina ingångar till den. Och den här tror jag också är 19 mm i maskstorlek. Som ni ser här på den här redan färdiggjorda mörtstugan är att det är 3 stycken ringar med den tjocka ståltråden som är 2 mm som håller ihop själva stammen och som gör så att den inte liksom knycklas ihop. Så då ska vi börja med att mäta och se hur lång den här ringen ska vara, vilken diameter. Och sen göra 3 stycken, en där, övre, en här i mitten och en under. 3 stycken exakt lika stora ståltrådsringar. Nu har jag mätt här runt hela mörtstugan och kommit fram till att det ska vara 170 cm stålvajer 2 mm. Så Edvin, du måste hjälpa mig här och mäta här. Jag tror det, för det är ju styva grejer det här alltså. Hur ska du kunna mäta den här? Du håller här uppe. Jag håller här. Ja. Här har vi 150 cm och sen lite till där någonstans, så tar vi en klipper. Där. Det blir ingen liten mörtstuga det här. Det ser ut att bli en riktig mörtfälla. Nu är den klar då. Så man lägger den här under isen, så drar man åt så snara fast mörten. Vi kan snara fast det, jag har inte själv på det. Okay. Nu är det bäst att om vi gjort en så ska de vara lika långa. Så det bara... Ja, då mäter vi bara de här ju. Ja, exakt. Tänk att du kan tänka ibland, Tobbe. Nu har jag fått till en riktigt bra, helt rund ring här faktiskt. Som jag har lappat över lite här längst upp. Så nu ska vi ta och låsa fast den här också. Och då ska vi använda den här tunna tråden 0,48 mm och liksom vira runt då där vi lappat över. Som en låsning. Så vi tar och klipper av en bit här. Spelar inte så stor roll hur lång den är. Att den kom på marken där, så kan det bli. Tar vi och tar den här tunna tråden här och bara virar runt och tar i lite så det blir tight här och verkligen låser fast den. Så är det bara att fortsätta så här hela biten. Det gäller verkligen att pressa här så man får ihop dem så att det sätter sig. Om man inte pressar hårt här, då kommer de bara glida isär sen och liksom inte låsa mörtstugan. Så det gäller att ta i här. Det är därför jag gör det och inte Tobbe den här gången nu då när vi gör såna här grejer som krävs styrka i. Jag är den smarta. Ja, och du är den som har styrka. Sen är jag den snygga också, så jag har 2 stycken, du har en. Vi får se Tobbe sen hur smart du är sen på längden när det är klart. Det kanske blir typ mikromörtstuga eller någonting och får typ mikromörtar i eller någonting. Det blev ju riktigt bra här, kolla vad fint det blev. Jag måste ändå säga att jag hittills är stolt. 3 stycken, typ exakt lika stora. Så Tobbe, han kunde sin matte där med centimetrarna, åtminstone tillräckligt bra. Så nu ska vi ta det här grova nätet och helt enkelt försöka näta in de här. Nu är de ihåliga. Få in mört på det. Vad som är viktigt att tänka på här när man klipper är att man klipper en liten bit utanför. För det är bättre att ha för mycket än för lite nät att jobba med. För vi ska ju vika runt nätet sen runt den här. Så lämna lite mellanrum där. Nu är det liksom finlir här. Det är pill som gäller. Så då tar man de här ändarna och viker runt så här. Så låser man fast ringen i nätet. Kolla. Det är ju som gjort för det här. Jag tror Edvin att det här är det som kommer ta mest tid, så jag börjar göra exakt likadan. För som sagt, vi ska ha 3 stycken exakt likadana sådana här ringar. Så det är bara för mig att börja klippa. För att det ska sitta ännu bättre så kommer jag nu och ta den här 0,48 mm ståltråden. Och sen så kommer jag vidare runt hela kanten där, så att det verkligen sitter med alla flarpar. Snurrar jag bara några varv här för att säkra ändan.
Så när det bara börjar linda. Som ni ser på den här mörtstugan som vi inte har gjort själva, så har vi en liten genomfart här mellan våningarna. Så är det som ett litet rör där för att mörtarna ska simma upp där och fastna där uppe. Så det kan komma upp ännu fler mörtar, eller alltså komma in ännu fler mörtar i stugan. Så nu formar jag det här röret lagom stort här. Så har jag sparat lite såna här taggar på här så jag kan lätt vika in dem och fästa hela grejen här. Det är lite pill det här. Det är liksom verkligen hantverk att göra egna mörtstugor. Får se om det är värt det. Nu klipper jag av längst ner i nederkant här. Så. Snyggt blev det här. Sätter vi röret i mitten här. Där tycker jag genomfarten ska vara. Det blev perfekt. Sen vänder vi på pannkakan. Så. Nu har vi de här stiften jag klippte till här. Nu är det bara att vika runt dem. Elin, vet du vad du har gjort? En sombrero. Vad är det? En sån där mexikansk hatt. Jaha! Eller är det så kanske man har då? Alltså titta här. Jag blir ju nöjd nu. Det är liksom, i början så var det så här, vi har 3 grillgaller liksom, men vi ska ju inte göra korv nu, så att jag är liksom förvånad nu ändå över hur fint det blir. Klipper vi av ändarna här så vi får ett hål. Så! Nu kan mörtarna komma in här. Gör vi likadant här. Bara viker in de här ändarna här. Alla 3 de här ska ju på den här stora biten. Och det här tänker vi att det ska vara botten. Så den ska fästas nu, den första. Och det här är lite jobbigt. Nätet vill ju åt ett håll och vi åt ett annat håll. Det är det som är utmaningen. Men det är liksom... Ju svårare något att göra, Tobbe, ju bättre blir det. Så är det faktiskt. Tar vi klipper här så vi har lite stift som vi kan säkra mörtstugan med. Jag tror att vi lägger den ner nu, Edvin. Och sen sätter vi fast de här. Våningarna ska placeras nu. Vi ska kanske inte sätta fast dem än, men hur långt mellan ska vi ha? Så kanske? Så ja. Så? Ska vi göra en så liten mörtstuga? Ja. Men den är inte så jättemycket. Nej, den var inte så liten. Nästa steg, det är att säkra den här mellandelen. Då tar vi bara ståltråd och sen så lindar vi runt och liksom typ förseglar igen den. Jag ska precis visa nu hur jag tänkte. In där och sen så ut. Och så gör man så här att man snurrar den här och trycker ashårt ett par varv. Den här mörtstugan tycker jag är perfekt höjd, för har man högre då blir det svårt att få in den i bilen. Så någonstans där, så bara klipper vi av så här. Känner mig som en frisör, så här mycket har jag aldrig klippt innan. Får vi bara se om det här är en perfect fit, men det är inte det lättaste att ta på den här. Vi bara börja vika in de här igen. Nej! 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 Fan! Jag tappade ner den! Nej, vi kommer aldrig få ut den! Nej! Nej! Här ska själva ingången bli, så är det bara att klippa sönder den här. Där ja! Titta vilken fin öppning här. Här kan man nå alla mötter. Tar jag bara en liten sån här överbliven del och klipper till en typ rektangel, tänker jag med. Här har vi rektanglen och sen så dubbelviker jag den. Sätter på den på mörtstugan. Och sen så viker man ner där också. Får man bara sätta fast dem där med lite metalltråd igen. Nu har jag ett hemligt knep här. Man vill ju inte att mörten ska rymma. Så jag har tagit fram den här stora 2 mm vajern igen. Och sen så ska jag göra en liten sån här hake som man kan öppna och stänga grinden till mörtstugan. Stänger vi lucka här. Och trär igenom den. Och sen ska vi verkligen böja till den här så den inte öppnar sig. Så har vi en liten ögla där. Och sen gör vi ett L av den här. Så då klipper jag av lite till här. Fan vad tung det var. Sen testar man. Så där. Här, titta. Är den böjd uppåt där så kommer den inte gå upp. Och sen så man ska öppna så bara dra ut den. Sen öppnas den. Stänga.
in. Ser ni resultatet? Alltså det är ju en snygg mörtstuga. Tyvärr så kommer jag inte fånga en enda mört. Och några av er ser säkert varför ni inte kommer göra det. Men det är ju för att vi har inga hål. Det finns ingen ingång till mörtarna. Det är liksom, få ingen mört här. Så vi måste göra 3 stycken ingångar här nere nu runt så att mörtarna kan hitta in. Lokala mörtstugetillverkaren, han har gjort såna här strutar här. Så liksom mörtarna ska åka in där och sen när de kommit in då hittar de inte ut igen. För det är ju som en strut, det är liksom där tricket är. Det är där själva fällan kommer. Så gör vi riktigt bra sådana nu så kommer vi få tjockt med mört. Nu har vi tagit fram hönsnätet här, för nu ska inte hönsen gå lösa längre. Så nu ska vi klippa upp en bit av den här. Typ, ja, vi får se lite hur stor. Det här får man göra lite på känsla tror jag. Och man kan välja också. Vill man ha större mörtar, då gör man större ingångar med större hål. Vill man ha mindre mörtar och fler, då skulle man köra lite mindre hål. Jag testar här. Nej men, de här näten alltså, de bara kommer tillbaka hela tiden. Hjälp Tobbe, hjälp. Nätet tar mig. Börjar med att klippa. Behöver nog ungefär sådär lång strut på den. Så vi klipper så fingrarna blöder här. Men det är det som behövs. Nu har jag fått ut en liten fin sån här rektangel. Och på ena kanten här har ju hönsnätet som en liten så här lenare kant här. Det är inte vass. Om man kollar på den här kanten så är det ju jättevass där. Det bara sticker ut massa grejer. Så den här kanten ska vara liksom truten på struten. Truten på struten. Vi säger så. Viker vi ihop den här. Så det blir lagom stort hål här nere då. Så att, ja, lagom för mörtarna. Här kommer in typ 2 hektar mörtar. Det tycker jag är lagom. Hönsmaterialet är betydligt lättare att arbeta med än det här starkare, hårdare materialet vi har gjort själva mörtstugan av. Så! Perfekt! Tänk om jag var en mört nu, då hade jag bara simmat in här direkt alltså. Här ska struten in nu då. Så då tar jag bara struten. Sen håller vi mot den här. Den ska vara i mitten här. Den ska inte vara längst ner och inte längst upp, utan mitten. Så då håller vi mot den där och sen är det egentligen bara klippa upp. Och ett bra tips är att ta inte för mycket i början, utan hellre för lite. Tar vi in truten i hålet här. Ja, så dumt blev det inte. Alltså det var ju svårt att klippa i fyrkantigt nät så att det blev runt liksom. Men jag tror att det blir bra det här. Så ska vi bara fästa den också. Tar vi och viker in alla kanter här. Viker runt och sen får vi ta lite säkerhetstråd med så att det inte släpper. Här är viktigt att det inte är några vassa kanter nu, för då känner mörten där. Precis när de är på väg in här så känner de, då simmar de mot en vass ståltråd där och då vänder de direkt kan jag säga. Så det här får inte vara vassa kanter. Alltså jag tycker det är bra Tobbe. Det blir bättre än vad jag trodde allt det här. Riktigt stabil och bra. Med hönsnät där. Bara gör 2 till här, likadana. Om ni tycker om oss på Team Galant, då kan ni komma till Sportfiskemässan den 15 till 17 mars i Jönköping. Hela gänget från Kanal Gratis kommer vara där, så kom dit och träffa oss. Och dessutom så är finalen av Fly vs Jerk flyttad till lördagen istället för fredagen som det brukar vara. Och den här gången är det på Krog och Company i Jönköping. Besök kanalgratis.se/Fly vs Jerk för mer information. Vi ses på mässan. Nu är det bara en sak kvar och det är handtaget. Så jag har tagit den där stora 2 mm vajern här, ståltråden. Så tar jag klipper till en rejäl bit som kanske är typ, jag vet inte, 80 cm, inte 8. Och exakt i mitten av den här så tar jag en tång och sen ska jag snurra ett varv här. Så man får en ögla. Ser det väl ut som en bläckfisk eller någonting. Men nu ska vi sätta den här på båda sidorna. Det är ju slutspurten här. Kom igen Edvin. Kom igen nu. Det räcker nog. Ja, min är klar alltså. Jag gjorde någon slags bull istället, men det blev bra det också. Nu är vi klara. Ja, bra jobbat Tobbe. Det här, kolla på mörtstugan säger jag bara. Den kommer leverera. Den är robust med. 5-stjärnig mörtstugehotell här. Ja, det skulle jag ändå säga. Och sen bara öppna här och kommer de bara, kan man ta ut dem. Ja, bra. Jättebra blev det här. Jag trodde faktiskt inte det skulle bli så här bra som det blev. Så jag är skitnöjd med den här. Men nu måste vi
koka lite gröt, lite hemlig möttblandning här och lägga i så att mötterna faktiskt vill checka in. Ja, så stoppar vi ner den här nu, då har de inget att checka in till. Det måste vara buffé när de kommer in med olika hemliga saker. Jag har funderat nu väldigt länge om ni ska få tillgång till mitt hemliga möttrecept. Men jag kom på att ni är de bästa prenumeranterna. Så ja, jag ska nu berätta det. Så se till att använda papper och penna och skriv ner, för det är väldigt avancerat. Och det första ni behöver, det är massa havregryn. Det är burkar med majs. Och till slut, för att få det att lukta lite extra mycket, så behöver ni vanillinsocker. Jag tror det går bra med vaniljsocker också, men det är mycket dyrare, så vanillinsocker, det räcker. Det man börjar med, det är att hälla i massa av havregryn i en kastrull. Och sen ska man koka det nästan som havregrynsgröt, men ändå inte. Utan man ska koka det så det får ungefär samma konsistens som tapetlim. Bara i med massa. Vi ska ju göra 4 stycken burar ska vi lägga i det här i, så då behövs det en hel del smet. Och sen i med lite vaniljsocker här på känsla. Någonting sånt tror jag. Det här bara luktar mött. Alltså det luktar inte mött, men det luktar som det kommer komma massor med mött. Och till havregrynsgröt så behöver man ju vatten. Så då fyller jag på med vatten så den täcker precis. Och sen så lite till. Ja, nu flöt jag allting upp då på vattnet, men någonting sånt tror jag blir bra. Ser inte gott ut. Nu ska det här kokas. På med den här på plattan på ganska hög värme, för jag orkar inte vänta på att det ska ta för lång tid, för jag blir bara i med möttstugorna. På med värmen. Och så bara rör jag om så här hela tiden tills det blir tapetklister. När man får mjölksyra i armarna av att röra om, då vet man att det är klart. Och titta här vilken bra konsistens där. Riktigt tapetklister. Nu ska det i ännu mer havregryn i den här så att man kan krama bollar. Och då behöver man ha lite mer utrymme. Så jag har faktiskt hämtat min möttbalja här, så man kommer hälla i allting. Så den är perfekt att blanda runt i. Bara i med allting här nu då. Kanske lite overkill att hälla i hela den här burken, men vad tusan, jag vill ha mycket mött. Och något som möttarna verkligen älskar, det är ju majs. Och det doftar också väldigt mycket, så det är perfekt att ha i mäsket. I med den. Och vad den gör, häll inte ut den här majsat som är här i också, för det luktar väldigt mycket, så den ska i blandningen också. Det ska i massa mer havregryn, för nu är den här degen väldigt så här kladdig. Och det ska vara i så mycket havregryn så att du kan, när du kramar bollarna ska du inte bli kladd om händerna. Så det ska i mycket här. Blandar jag bara runt här och sen så ser vi om det är tillräckligt med havregryn eller om jag måste i mer. Det där var inte tillräckligt, och det är förvånansvärt hur mycket havregryn som man måste ha i här för att det inte ska vara kladdigt längre. Oj, jäklar! Vi får se om det räcker. Det ser ju nästan ut som jag gör chokladbollar. Utan choklad då? Ja. Och med max. Tror att mina armar behöver kavlas upp här, för nu ska det arbetas med händerna. Det behövs mer. Edvin, kan du hälla i? Jag kommer till undersättning. Undergrisning. Jävlar! Jag är bra i köket. Nu har vi inga mer. Slut. Helt tomt här. Jag skulle haft en bakmaskin helt. Det är så jävla jobbigt att blanda runt det här. Nu ska jag bara krama bollarna, och jag tycker om att göra lika stora som apelsiner. För ju större bollar man gör, desto längre tar det innan de löses upp i vattnet. Så någonting tror jag är den perfekta möttbollen. Kletigt jobb. Bon appetit, möttjäklar. Sa du inte till mig att du skulle ta bilen hit, Tobbe? Jag gick ju hit med de här stugorna nu. Vad dåligt av dig. Det viktigaste nu innan man ska kliva ut på isen här, det är ju issäkerhet. Ha såna här isdubbar ifall du går igenom isen. De ska alltid vara på, hur tjock isen än är. Och sen en sån här ispik. Så går man ut på kanten så här. Bara hackar man lite.
Nu vet ju vi att isen är väldigt tjock, alltså det är ju lugnt, men det är så här man ska göra. Ja, det här känns safe det här. Går man igenom på ett sånt hårt slag, då är det minst 7-10 cm. Men nu tror jag den är mer 15 här. Så att det är bara att traska ut nu, Tobbe. Stugorna ska i och mörten ska hitta hem. Det är ändå lite meck att både göra mörtstugor och lägga ut dem. Så därför har jag tagit hela min pulka här, så man orkar ta ut alla saker som behövs på isen. Det är ju en hel vetenskap att veta var man ska placera mörtstugorna i sjön för att man ska få ett så bra resultat som möjligt. Men jag tänker att det finns 3 olika sätt att komma på var man ska lägga mörtstugorna. Och det första, det är att fråga andra personer som brukar lägga mörtstugor om de har något bra tips på något ställe som de kan dela med sig, eller på något ställe som de vet borde hålla mycket mört. Det andra är att köra runt med båten och kolla på ekolodet precis innan isen lägger sig och leta ut var mörtstimmarna brukar stå. Så är mörten där då, brukar det också vara mycket mört när isen har lagt sig. Och det tredje, det är att lägga mörtstugorna där man brukar få mycket mört när man metar. Men det brukar skilja sig ganska mycket på var mörten befinner sig sommaren jämfört när det är kallt i vattnet som det är just nu på vintern. Så här på det här stället bottenmetar jag mycket från land en höst och fick bra resultat ungefär 50 meter ut från land. Så jag testade att lägga mörtstugor där på vintern och levererade på direkten. Så efter det så har jag faktiskt lagt mörtstugor här varje år i stort sett. Och det har levererat år efter år. Den där att det brukar vara ganska segt januari så här mitt i vintern. Men när det börjar bli vår så där i slutet av februari hela mars-april, då brukar de här mörtstugorna faktiskt vara proppfulla. Det är ju en av oss som är mörtmastern och det är ju Tobbe. Så jag lyssnar på han. Vi lägger första stugan här precis där vi står. Och vi börjar med den här som jag tror på mest då, kräftburen. Jag har med en skyffel här så vi börjar med att skotta bort lite snö så blir det lite lättare att se när man ska hacka upp hålen sen. Se vad man hackar och sådär. Den här kräftburen är ju ganska liten om man jämför med den här mörtstugan vi har byggt då. Så här kan vi borra 2 stycken hål jämte varandra och sen hackar vi upp lite i mitten, så tror jag det räcker för den där lilla buren. Rejäl isen då måste jag säga, är stabbig. Nu är det spettet kvar, hacka upp mitten där så blir det bra. Nu är det bara isa ur hålet kvar här, stora isbitar. Öppnar vi upp våran krabbtina. Eller småländsk kräftbur. Så lägger jag i 2 stycken såna här bollar, tror jag blir bra i den här. Den är inte jättestor. Ta en stor och en lite mindre där. Tror du om det, Tobbe? Ser hett ut. Jättehett. Stänger vi butiken. Så, låst och klar. Jag tror inte vi kommer få den där mört i det här alltså. Kommentera om ni tror det. Ni kanske kör med såna här och får massa mört. Hej då! Kolla, perfekt stort hål blev det. Så rullar det ut här. Här blir bra. Jag bara skaka upp också. Den här buren är då lite större än den där lilla kräftburen. Så jag behöver hacka upp ett hål med sånt här isbett. Kanske går om man har typ en motorsåg också, men det har inte jag. Så det vill bara börja hacka. Och sen har jag satt den här mot isen nu så man ser ungefär hur stort hål som behövs. Jäklar vad du hackar, Tobbe! Det här kommer ta tid, Edvin. Jag tror nästan du får hjälpa till med din hacka också. Ja! Fäll! Nej! Isen! Woohoo! Victory! Här har vi liksom isflaket. Men den är bara skjuta under isen. Och sen kan man börja ta bort all slask som är här i. Men här faktiskt, om man har ett stort hål så brukar jag faktiskt ta den där snöskyfflen och skyffla bort isen. Det är mer effektivt. Mörtstugor får man verkligen inte lägga i vad som, utan man måste kolla med markägaren innan. Och i den här sjön, om man är medlem i den lokala fiskeklubben så får man lägga mörtstugor här. Men man måste skriva sitt namn och sitt telefonnummer på dunken här så de vet vem de ska ringa om det är någonting. Och sen så måste man också sätta 3 stycken grenar här och markera ut hålet så att inte någon skridskoåkare råkar åka i där och sen försvinner för alltid. Så kolla verkligen upp de lokala reglerna innan ni lägger i de här stugorna. Tar jag bara knyter på dunken här med någon specialknut, det är inte så viktigt. Och den här stugan, det var ju den stugan som jag hade köpt av den lokala mörtbyggaren. Så jag tar väl och slänger i ganska många bollar här, för den här tror jag nog mest på. Varför tror du mer på den här än våran då, undrar jag? Faktiskt ganska intressant, för jag tycker att mörtstugorna fiskar alltid bäst
den andra vintern man fiskar med dem. För då har de hunnit att rosta lite och blänker inte lika mycket där nere i vattnet och skrämmer fiskarna. Så det är faktiskt bra att den här rostar lite. Jäklar vad bollar du ska bolla på. Tar vi och stänger möttfabriken och firar ner den. Hej då! Stängde du verkligen locket nu? Jag hoppas det, Edvin. Det var ditt ansvar. Du hade en uppgift, det var att stänga locket. Min uppgift var att inte trilla i hålet. Men det klarade jag än så länge. Vi kommer att lägga den så här på sidan. Har vi bara 2 stycken hål kvar. Nu är det dags att ta fram paraplyet. Och det är inte för att det börjar regna, för det är ganska blå himmel. Utan mjärden då som man fäller ut under vattnet. Och den är ju smidig nu. Vi behöver inte hacka upp något hål, utan det är bara att ta borren och borra ett 200 mm hål, så räcker det liksom. Pluspoäng på den här var att det gick väldigt snabbt och enkelt. Skyffla bort lite skit här. Längst ner på den här mjärden så finns en dragkedja. Och det är här man stoppar i bollarna och tar ut fångsten sen. Men nu ser jag här att det går, men det är på gränsen. Då har du gjort perfekta bollar, Tobbe. Jag såg att du var duktig i köket här på storlekarna. Liksom lite större och vi hade inte fått i dem här. Det hade ju varit katastrof. Går inte att ta sönder bollarna liksom. Så, 2 bollar i den här räcker. Det blir mycket bete ändå liksom. Den här stugan är inte jättestor. Så nu är det bara i med den här i hålet. Plopp. Trycker man ner så. Sen använder man den här pinnen till att trycka på. Oj, det är dubbla pinnar här. Tar man i lite här och nu känner jag att den fäller ut sig. Nu är den utfälld. Kniper man bara fast med en liten klämma där på mot röret. Så att den låser sig i öppet läge där. Så, sen är det bara fira ner och vänta på mörten. Bara sista buren kvar och det är den som vi har gjort själva. Så det här ska bli spännande att se hur bra den här kommer fungera. Jäkla jobbigt. Går vi in till skogen här och hämtar lite pinnar så vi kan märka ut alla stugorna. Men här ligger lite lösa grenar, perfekt att ta. För marken här, kolla. 2, vi behöver ju, ska vi se, matten är på topp nu. 12 pinnar behöver vi. Det var Tobbe som räknade ut det. Älskar verkligen den här lilla haken som vi gjorde. Det gör livet mycket lättare. I med resten av bollarna här. Jag kör 2 där uppe och 3 där nere. För det är där nere som de kommer in. Stänger vi bara igen och sen skivar vi ner den. Lycka till nu lilla möttstuga. Våran ögonsten. Den som tog så många timmar att göra. Sista steget, det är bara att sätta fast de här nu då. Och jag tycker det är lättast att ta en sån här isbett och hacka ett litet hål och så bara sätta i dem där. För annars så kan de välta om det blir töväder 1 eller 2 dagar. Då är alla hålen klara. Då är det bara att vänta några veckor innan vi tar och vittjar dem. Och jag tycker ni ska skriva i kommentarerna vilken av de här möttstugorna som ni tror mest på. 1 week later. Nu är det 1 vecka senare och det är äntligen dags att ta upp möttstugan och jag bara hoppas att de är knökefullt med silvriga torpeder. Jag har samma känsla i kroppen nu som på julaftons morgon när man var 7 år. Det är bara, alltså man vet inte vad man kommer få i presenten liksom. I det här fallet mörtstugan då. Men kommer det vara liksom en mört eller kommer man få 100 mört? Eller kommer det vara en sarv eller en gädda i? Vi vet inte. Det är spännande det här. Det jag brukar ta med mig när jag tar upp möttstugor, det är först en spade eller skyffel och sen så den här lilla iskopan och sen så en hink och lägga nötterna i. Och till sist kommer jag hacka upp hålet och då så har jag den här isspettet. Jag hoppas på att ta hem storvinsten med mött nu. Det måste vara tjockt i mörtstugan. Jag menar, vi har investerat en hel del tid i det här projektet, Tobbe, så det måste bara ge nu alltså, annars blir jag ledsen. Där är möttstugorna, jag ser dem. Jag kan säga att det var tur att vi satte ut de här pinnarna. Eller inte tur egentligen, det var mest skicklighet för annars hade vi inte hittat de här mörtstugorna utan de här pinnarna nu, för det har snöat massa och det är bara som ett stort så här fluffigt täcke över allting. Så ska vi skotta upp lite runt här. Jag tror att det är tjock polaris här under då. Vi kommer få hacka nu jättemycket. Jag hittar inte hålet. Jag vet inte riktigt vart det är någonstans, men någonstans mellan pinnarna borde det ju vara. Här ser det ut som det är blankis. Ser du? Kolla! Här är hålet. Vad fan! Den som söker
Han finner alltså. Yes! Det ser inte ut att vara så tjock is, bara kanske 20 cm eller någonting. Här ser ni linan och där. Och det här är kräftburhålet då. Så nu är det bara att hacka upp så här igen. Så vi får upp kräftburen. Jag är så spänd nu. Nu ska vi hacka. Jäklar vad stabbig is. Ah! Jag orkar inte. Hjälp! Jag fick ta över. Vi måste turas om, det är så himla tjock. Men jag tror typ att jag är igenom nu. Jag har inte mycket kvar. Så. Nu! Ja! Måste ha isskopa. Oj. Då är det dags att dra upp första stugan. Det här är ju kräftburen som sagt. Jag tror inte att det kommer vara en enda mött där. Jag tror det kommer vara fullt med kräftor typ. Tror du det är kräftsäsong nu? Nej, men jag tror att de lever ändå. Jävlar, upp till. Nej, det har fastnat. Måste ju ta ner handen. Upp Är det något? Är det något? Ja, en möttstuga. Är det något? Oj. Två stycken. 2 bollar fick vi. Ja, det är ju perfekt. Kan man lägga dem med de andra möttstugorna. Men ja, den här tar vi upp för alltid. För det var ju precis som vi trodde. Kräftburen då, vill jag bara igen. Skulle inte leverera och det gjorde det inte heller. Så hypotesen var densamma som slutresultatet. Nu har vi kommit till den möttstugan som jag tror mest på. Det här är den lokala möttstugetillverkaren som har gjort. Och den här är ju lite rostig sedan den används några föregående år. Så nyaste möttstugan, den skimrar ju. Den här skimrar ingenting, så ja, får vi ingenting i den här nu då kommer jag känna mig orolig på att vi kommer blanka på mött. Ja, jag ser hålet. Det var stort det här. Och här har vi repet, så där får man se till att inte hacka av. Men nu är det inte så att båda två kan börja hugga här, för det här är stort så vi behöver hjälpas åt med den här polarisen. Okej. Det där var jobbigt. Jag är ganska trött nu och isen är riktigt tjock. Alltså, kolla på den här stora biten vi har hackat loss här. Vi ska se om man kan bända upp den. Vi kollar grisen! Alltså Tobbe, det där är ju 20 cm. Kärnis va? Nu tar vi och skjuter under den här isbiten under isen här. Godnatt! Du har inte ens lyfta upp den ju. Jag kom upp igen. Nej, det var så lite var den inte. Nu ska vi dra upp den här. Den här är jag spänd på. Det här är den infiskade gamla hedliga mörtgubben-mörtstugan då, som mörtgubben har gjort. Jag vill att det bara glittrar nu, snälla. Glittra. Nu kommer den. Kommer den? Ja! Mört! Massa mört! Ja! Vi lyckades! Vi fick roach och ganska mycket med. Ja, det är ju 20, det är 25 kanske. Tänk om våren har levat så mycket bättre så att vi bara får hur många som helst där. Jag kunde räkna det till ungefär 25 stycken mörtar. Och det bästa är att de har legat i nu lite över en vecka. Och bollarna ser ut som vi precis har lagt i dem. Så bra är Tobbes recept här. Så de här är bara att lägga ner igen så fiskar den lika bra. Kan säkert ha dem hela vintern kanske. Nu doppar vi ner dem en sista gång här innan vi ska plocka upp dem i mörthinken här. Så att de inte fryser mörtarna, för det är lite kallt idag ändå. Så. Vatten. Där. Öppnar vi butiken här. Yes, så jag är så glad nu. Jag fick mört i julstrumpan liksom. Kom igen. De är jättefina mörtar och extremt tjocka är de. Jag tror att de gillade bollarna alltså. Jag gillar nog smaken där av sötman. Det här är sista mörten nu. Kolla vad fet och fin. Oj, i med dig i hinken. Nu bara sänker vi ner den här mörtstugan igen då. Så får den fiska vidare. Nu vet vi att den funkar här. Den har dragit till sig mycket mört i platsen. Så nu kommer vi få mört mycket snabbare här. Lycka till, fiska bra. Ja, 25 mört. Det räcker till ett ismeterspass i alla fall. Men vi brukar ju fiska sådär 2 dagar när vi kör. Så vi behöver ju dubbelt så mycket mört som vi har nu ungefär. Så vi hoppas att nästa stuga har lika mycket mört i. Och det blir paraplymjärden. Den är jag spänd på. Kommer han suta där i tror jag. Vad är det här? GKs Ullared. Den här flaskan är ju känd. Så var det Tobias Ekvall där. Det får ni inte se. Men Ullareds flaska är bra. Då vet man att det var mörtstuga.
Nu ska man inte borra mitt i det här hålet för då kommer du skära av linan här. Så du måste göra lite bredvid. Tog för nära med pinnarna här ju. Det var en pinne i baken här men det får gå. Det här blir spännande alltså. Jag tror faktiskt att det här kommer att vara mört. Frågan är om det är lika bra som i den förra stugan. Det vet vi inte. Ska vi ta tag i linan? Har den? Härligt, men nu blir det spännande här. Ja, jag känner linan så här. Du bara simma fisk i den. Det är det här som är finessen här. Knäpper vi upp. Och sen kan man bara lossa med det här röret. Så kommer den fälla ihop sig i den här. Så vi kan dra upp den. Så, tar man bara tag här. Nu fäller den ihop sig. Tror du det är något, Tobbe? Nej. Jo, här kommer vara mycket. Och jävlar! Ja, det är! Vad fan? Vad är det? Det här var ju ingen mört ju. Alltså det är ju kräftor. Det är kräftor. Vi hade en kräftbur i. Inga kräftor. Lägg in paraplymjärde till mört. Kräftor. Så är det bra tips om ni ska fiska kräftor. Vilken fin kräfta ändå. Den är jättetrött så här. När man får dem på sommaren så är de ju så här jättepigga och vill nypas och så. Men den här pallar ju typ inte nypa mig eller någonting. Kolla här, klon. Jättetrött. Han har ätit så mycket mörtmat här så han har fått liksom på hela ryggen där. Nej, vi releasar de här kräftorna igen. Det är inte en enda mört. 2 kräftor blev det. Nu tog han ju mörtstugan här. Jag sa jag skulle releasa den. Aj, jävlar, han bet ju mig. Det är den här som har fastnat. Nej, han ville inte gå tillbaka. Nu har han ju liksom nitat sig själv i mörtstugan så. Nu släppte den här. Vad har vi nummer 2? Han har till och med 2 klor den. Och han har 1 klo. Ja, det är fina kräftor. Börjar de härja här, vi släpper i dem, Tobbe. Nu får ni inte komma tillbaka till den här paraplymjärden utan håll er där nere nu och gå iväg. Nu fick vi ju ingen mört i den här liksom, men jag tror på den här ändå. Alltså, den behöver nog bara lite mer tid. Så den här får också ligga i nu. Det var precis som jag trodde där också. Av min erfarenhet så tycker jag inte att de där paraplymjärderna, inte de billigare i alla fall, fiskar något vidare bra. Så nu har vi en kvar och det är den som jag är mest spänd över att ta upp. Och det är den egna som vi byggde. Sista hålet nu då. Ja, det här är våran ögonsten som ligger här nu. Så kom igen nu. Nu det är din. Ska den upp här. Ja. Jävlar. Alltså nu är jag spänd där. Är våran mörtstuga den bästa av alla? Eller är den bara inte infiskad än? Jag hoppas på att det är den bästa av alla. Kom igen nu, Tobbe, visa musklerna för det är så mycket fisk där. Det är så mycket. Det är fisk där i. Är det det? Det tror jag. Ja! Ja, den funkade! Och en kräfta. 3 kräftor! 3! Vi har visst byggt både en mörtstuga och kräftbur, alltså 2-1. Yes! Den hade inte mest mört, men den hade mest olika arter. Så hur många arter kan du få under en vecka under isen? Ja, då vinner vår mörtstuga för det hade 2. Roliga med det här, det var att det var precis som jag trodde. Den gamla mörtstugan som var mer rostig, den levererade mest mört. Kräftburen ingenting, paraplymjärden ingenting. Och den här nu då levererade en hel del möttar. Men jag ser redan nu att gallret har börjat bli lite mer rostig. Så ja, efter den här säsongen är slut, då tror jag verkligen att nästa säsong, första isen där, då tror jag att den här kommer leverera lika bra som lokala mörtstugetillverkarens bur. Ingen kräftskiva så här mitt i vintern, så de får gå tillbaka. De blir stela som en pinne alltså. Hejdå. Det är ju ändå en hel del möttar, men jag vet av erfarenhet att jag brukar få så här många möttar mitt i vintern. Men sen på våren, då brukar det alltid explodera. Så då kan man lätt få typ 100-200 mötter per mörtstuga på det här stället. Så jag skulle ändå säga att det är helt klart godkänt resultat för att vara så här mitt i vintern. Vi har räknat lite på det och vi har köpt material för 819 kronor. Men vi har köpt ganska mycket material. Så jag tror att de där material som vi köpt för 819, det räcker cirka till 8 mörtstugor. Så med lite huvudräkning så kostar varje mörtstuga man gör cirka 100 kronor styck. Och om man skulle köpa sådana mörtstugor från den lokala mörtstugehandlaren så går det på mellan 600 till 800 kronor. Så ja, du tjänar ju på att bygga dem själv. Men det tar cirka 3-4 timmar. Så timpriset kanske inte är jättebra på dem. Men du har mörtstugor som håller cirka, jag skulle säga 3-5 säsonger. Och det tog ju ganska mycket tid att hacka upp mörtstugor och lägga i dem sånt. Men
Helt klart så tror jag att du tjänar på det i längden om du har tiden och orken. Men affärsmässigt ska du inte tänka på det, utan det här är faktiskt ganska roligt också. Och pyssla lite, hålla på och lägga i möttsugor och planera. Det är liksom lite utöver ismetet. Så räkna in det också när ni gör mötesstugorna. Glöm inte att lämna en like om ni tycker att vi ska göra fler såna här videor när vi bygger olika saker. Och kommentera ert bästa mötesstugetips om ni har några hemliga knep och sådär. Så ses vi i nästa video. Ha det bra, tja!